Nu ska livet följa mig. Det ska se om det. För dig. Alina. Ja. För dig. Hej Alina. Lina gapan. Hej Lina. Måste ni där. Lina jag faktiskt med. Lena. Kör jag Lena! Mosis! Lena, jag filmar! Ja. Och är det ännu? Men du är liten. Kan jag fortsätta? Det är så fjärdigt. En, två.